Malmö. Du bor i Malmö, du är född i Malmö. Det stämmer. Ja. Gott dig. Hej. Tony har precis kommit ut med en bok som heter En gång var jag större än Zlatan. Mm. Det är en bok om ditt liv. Precis. Ett liv som har handlat väldigt mycket om fotboll. Mm. Och ett liv som har handlat om att vinna och förlora. Mm. Och vinna igen. Precis. Och det känns jätteroligt att du är här. För att fotboll och sport har ju i allra högsta grad med våra städer och våra platser att göra. Och det är därför du är här idag. För att prata om vikten liksom, av de här platserna. Jag vill börja med ett citat bara innan du får hoppa in från din bok. Då skriver Tony så här. Jag lyckades övertala Zlatan och värmade honom till Vita Möllegatan. Vi var de mest lovande knattarna i stan och Vita Möllegatan var vår bas. Här var det lugnare, större gräsytor, bra mål och framförallt så kunde vi nöta på ostört utan någon konkurrens om ytorna att spela på. Här fanns plats att spela på såväl grus, gräs som asfalt. Zlatan kom nästan varje dag och lirade på min gård. Även när det var dåligt väder. När det regnade kunde vi springa ut och träna glidtacklingar eller testa tillslag och passningar på vått underlag. Vi spelade till och med när det snöade. Det var så vi nötte in spelskickligheten. Det är vad jag kallar spontanidrott. Mm. Ja. Om vi tar det från början när du berättade att jag sa till Zlatan att här är det mycket lugnare, här har vi fler gräsplättar, här har vi en egen grusplan. Zlatan bodde ju som man ser på bilden, Kronmansväg, det är ute i Rosengård. Jag bodde precis innan Rosengård, det kallas inte för Rosengård, men det är stenkastare från 100 meter. Och då sa jag till Zlatan, det är bättre vi kommer hit till Vita Möllegatan. Har vi lugnt och fint, har vi gräsplättar, har vi en egen grusplan här, slipper vi... Och de här större, tuffa grabbarna, vissa som kanske kom in och tog en cigarett på fotbollsplanen. Så att om det är bättre, vi går hit och här är det lugna, har mycket trevliga år. Vad hade hänt om ni hade stannat kvar då? Ja, då hade vi säkert börjat röka istället för att sparka på bollen. Det vet man aldrig till exempel. Men det var den känslan jag hade när vi var yngre. Så när vi kom på Vita Möllegatan och gräsplätten och den här lilla fotbollsplanen, då fick vi nöta i flera antal timmar. Är det den här, Tony? Ser du? Där är den. Precis, är det den? Ja. Där är den lilla fotbollsplanen. Ja. Där. Är inte det ganska intressant att se? Liksom, alltså, man tänker med Zlatan och med dig nu i bakgrunden. Att det var liksom så här det ser ut. Det är så här det ser ut. Det är så här platsen. Mm. Så här våra städer ser ut liksom idag. Och det var det som var förutsättningen. Precis. Du hade ju en klasskompis, en tjej. Precis, ja. Hon hette Elin Reepalu och det var många känner till här, Ilma Reepalu, hennes pappa som var kommunfullmäktige i Malmö. Och hon var en fantastisk elev, hon hade femmor i alla betyg och jag och Zlatan, vi var lite av vildhjärnor på den tiden. Men ute på fotbollsplanen så var hon också med och spelade fotboll och det var där vi möttes, det var där vi hittade varandra, att vi kunde mötas på det sättet. För jag kunde inte komma fram till henne och säga, du hjälp mig med de här matuppgifterna, för vi var ju helt inne i vår fotboll och idrott. Så istället var jag tvungen att säga till henne, nu hänger du med ut och spelar fotboll med oss, ni ska vara med. Vi delar upp så att vissa tjejer får vara med killarna. Ja. Där hittade vi varandra och blev jättebra vänner som sagt. Ja, ja, häftigt. Du var ju nere i samband med att bok gavs ut, så vet jag att du tog promenad här. Ja, då kom jag hit, det var med journalisterna, vi kom tillbaka här på gamla gården där jag bodde. Och då fick jag ont lite i bröstet när jag såg de här blommorna som hade placerats mitt på gräsplätten. Tyvärr, jag älskar blommor, jag brukar ge blommor till mamma och flickvän ofta, men det där var lite synd faktiskt. Även om jag ville plocka dem efteråt och ta med mig dem, ja. Så var det lite synd, för det kändes så dött på något sätt. Ja. Det var inga ungdomar och barn som det var på min tid och... Jag vet inte, antingen var det väl alla grannarna som hade fått nog, för det är många bollar som egentligen åkte in här i balkongen, som tryckte in balkongerna, men det är synd. Man ser inte ungdomarna så som de får till här.
Ja, för mig är det här liksom missriktad kärlek på något sätt. Ja. Liksom. Att livet var ju här. Ni stod där och lirade boll. Ja, lirade hela tiden. Och livet var där och det var liksom... Och sen så sätter man dit lite blomkrukor då för att man tänker att nu ska vi piffa upp här lite grann. Plus att vi får ta bort de här ungdomarna. Ja. Så det blir ju någon slags motsatt effekt här. Ja, att så, en sån liten grej kan ta väck så mycket. Det är, det är egentligen synd om man ser det på det hela. Så... Men för det är ju det som är att de här miljöerna som vi har tittat på, det är egentligen ganska enkla platser. Väldigt enkla. Men de platserna var de som gjorde att vi fick fram en världsstjärna. Ja, exakt. Nu är det så här att alldeles strax så kommer det upp en expertpanel här med massa beslutsfattare. Yes. Ja, som bestämmer hur de här miljöerna ska se ut. Om du nu får liksom skicka med ett litet medskick till dem om din drömstad. För du, vad skulle du önska liksom att vi som planerar städer och vad ska vi tänka på? Vad är viktigt nu? Eftersom jag själv bor i Malmö, jag har varit en del i Stockholm, Göteborg och de andra storstäderna. Mindre städer har jag inte varit så mycket runt om i Sverige. Men som jag ser väldigt positivt i Malmö just nu, det är att det byggs väldigt mycket mer fotbollskorts, basketkorts. Och det är så trevligt att se därefter TS-laget att man ser vuxna människor, ungdomar möts, träffas, spelar fotboll. Det är helt underbart jag tänker. Och att det rör sig mot centrum också. För där kan i Malmö stad, där kan folk mötas på ett helt annorlunda sätt. Där kan till exempel bara någon gå förbi och varit och hyrt en film och säga jag stannar här med och spelar fotboll en halvtimme. Det här ser trevligt ut. Det, på det sättet tycker jag att det är fantastiskt att man möts på det sättet. Och fler sådana saker. Fler fotbollsplaner, basketcourts, mycket mer gröna plättar som sagt. Så som man ser här, det är jätteviktigt. Istället för att man ser så mycket betong. Ja. Så. Och det är en viktig, det tycker jag är viktigt att vi lyssnar på. För att vi sitter hela tiden med utmaningar om att det ska in bostäder och arbetsplatser och vägar och cykelbanor. Men jag hörde Per Schlingman igår som pratade just om den vikten om slumpen. Liksom att staden är slumpen. Och som du berättar, man tar videorullen och skriver, nej men gud, det här ser kul ut. Det här är typ Pelle och Nisse. Jag stannar här och spelar fotboll istället. Det är ju... Ja, men det är det som är viktigt. Jag tänkte bara inleda med, jag måste bara få ta chansen här och fråga er. Jag tänkte på det här vad Erik sa. En Bindefält. Finns det en Bindefält vad gäller stadsutveckling inneboende hos er? Och jag tänkte ställa den frågan till var och en av er och ge mig gärna ett kort svar. Ulf, varsågod. Nej. Ja, du får utveckla lite grann. Berätta. Alltså var frågan om det fanns inneboende i mig? I stadsutvecklingsfrågor. Erik gjorde en liten... Ja, nej, då är nog svaret. Såna höga hästar sätter jag mig inte på. Jag påstår att jag har en sådan figur inom mig i den frågan. Berätta istället hur du i så fall, vad du tänker när du hör de här tre talarna. Jo, jag har varit väldigt nyfiken. Varför frågade på... Det som Erik sa i början om att se staden som en plats för att uppfylla sina drömmar. Just om vi vet mer, om man ska ta vad man då kan tillämpa i stadsplanering eller i lagstiftning och nationella mål. Vad vet vi om vilka drömmar människor har idag? Om det har förändrats sen om man backar 20, 30, 40 år och vart då? Vilka drömmar har man om 10 år? För det kan ju påverka lite grann vilka mål vi har, vilka riktlinjer vi lägger upp inom planeringen från nationell nivå som ska tillämpas ute i kommunerna. Så det var jag väldigt nyfiken på att få höra mer om. Vet vi också vilka drömmar som är inne eller ute för tillfället? Jag svarar på det nu eller ska jag svara sen? Vi tar en kort presentation här på var och en här. Varsågod, jag borde en Bindefält inne både hos dig när du ska... Det är lite svårt att svara ja på den frågan efter att man vill inte sätta sig på höga hästar. Men kanske lite grann. Jag tycker i alla fall att det är roligt med fest. Sen kanske inte den bästa festarrangören, men det kommer folk ibland när jag har fest. Så att, både och. Och vad tänker du när du hör de här talen här? Nej, men jag tycker det är väldigt intressant för just det med att staden innebär så väldigt mycket, och vi fick ju en liten utvikning om Södermalm och en liten utvikning om en annan del av Sverige, Rosengård, och då funderar man ju på om Zlatan hade bott på Södermalm skulle han blivit så framgångsrik, och vad beror det på i så fall? Växtmiljön är så viktig. Och Björn?
Vad funderar du? Jag kan svara ja på den frågan. Ja. Höga hästar rider långt ändå. Och det är ju så att, staden vi bygger, det handlar ju mycket om faktiskt attraktiviteten. Det handlar om den här livsmiljön som vi ska bygga för vanliga människor. Det är väl en uppgift som har ganska lite med projekten och de enskilda sakerna, utan helheten. Hur skapar vi den här helheten? Och det tror jag att vi gör genom täthet, blandning, småskalig blandning. Mm. Okej. Okay. Och Niklas, har du en mindre fält hos dig? Absolut. Men det är väldigt dubbelt. För å andra sidan så längtar folk efter en plats man kan kalla för hemma. Även mitt i den här pulserande staden som är anonym, så vill man ändå skapa en hemkänsla, en hembygd. Och ibland tror jag att det är någonting som vi ska kunna prata mycket mer om. Alltså skapa hembygdsmiljöer även i den här pulserande, livfulla staden. För de flesta vet att en riktigt attraktiv stad har också mikromiljöer som är mitt hem. Och inte bara min bostad, utan det är Södermalm med omnöjd. Det är ett SoFo, eller var 17 du bor någonstans då? Nej, inte SoFo, nej, absolut inte. Jonas, är det som du bara är ett hem? Ett 43 000 människor tycker det är sitt hem. Sen så är det nog många, många fler, ungefär 50 000 som skulle önska att det var sitt hem. Men vi har inte riktigt lyckats bygga fatt den efterfrågan än. Men det finns, apropå den frågan vi var inne på tidigare, som jag ändå tycker är ganska intressant. För lite grann kan vi nästan känna att många av de områdena som vi tycker är utmaningar eller problemområden, det är där det är som mest puls och liv. Jag kan tycka att Södermalm har jättemycket styrkor, men det är ett ganska tråkigt område och alla ser likadana ut. Medan om man kommer till Rosengård eller andra delar, så märker man att det är mycket liv och mycket större blandning. Tankar kring det? Så det stämmer ju. Det är ju lite mer livligt och action i Rosengård, om man säger så. Men jag börjar känna att det börjar dra sig in mot stan också på något sätt. Närmare Möllevången, och det är ju nästan mitt centralt i Malmö. Där börjar man också känna den pulsen som tidigare fanns i förorten. Till exempel i Rosengård, Kroksbäck i Malmö. Nu börjar man känna det att det finns närmare centrum också. Och det är det som är det underbara. För där kan invandrare och svenskar mötas på ett helt annat sätt. För innan vågade inte svenskar komma ut till Rosengård till exempel. Men nu när de ska hem och gå genom Möllevången, då tittar de förbi och tänker, wow, kolla de här killarna, var hur trevligt som är att de spelar fotboll. Kanske någon skriker, hallå tjejer eller killar, vill ni vara med här? Och där kanske de vågar sig in där och spela och kul, och så blir det helt enkelt. Det är det som är det underbara. Vi pratar om Malmö. Kerstin, vad säger du? Vad drivs du av i utvecklingen av Malmö? Alltså det är ju att bygga samman hela staden så att det blir en helhet i Malmö, så att vi inte får segregerade områden. Man pratar ofta om vissa områden som segregerade, men om vi pratar om Malmö, Tony och jag, så skulle jag säga att Limhamn är mer segregerat än de flesta platser i Malmö. Absolut. Så där skulle vi behöva göra någonting. Precis, för att integrera till exempel, så att vi får fler människor och olika människor. Men framförallt, vi drivs av att bygga staden helt för närvarande och utifrån alla hållbarhetsfaktorerna. Och den sociala har vi lite efter oss, men jag har haft kommissionen för socialt hållbart Malmö som har kommit fram ett antal förslag som vi ska försöka genomföra i Malmö för att hela staden. Men du är ju lite av en beställare. Har du inte en fråga till vår arkitekt här? Jag är faktiskt arkitekt också. Oh. Förbunden. Så jag har jobbat med, jag är medlem i förbundet. Och jag är inte arkitekt. Men jag vill få en som har. Jag har fråga till Tony naturligtvis, som jag tänkt mig. Hur kan vi arbeta tillsammans, Sveriges arkitekter, med stort A och litet A? Men fortfarande tycker att till exempel Björn och jag och Niklas representerar här med näringslivet, kommuner, förbundet, för att få ännu attraktivare städer. Kan vi göra någonting tillsammans? Ja. Men det gäller ju att komma ihåg att det är väldigt svårt att skapa de här kreativa miljöerna som man så gärna vill åt hela tiden. Att det finns där, och man kan göra förutsättningar för att det ska bli bättre. Man kan tillgängliggöra med infrastruktur, eller man kan tillgodose funktioner som saknas eller så vidare. Men du kan inte bestämma på en karta att här är vårt kreativa modekluster. Det går inte, det händer av sig själv. Och Stockholm, eller Södermalm i all ära, jag ville verkligen bara ha midnattsloppet som ett exempel. Där. Och det är inte på Södermalm det händer. Det är inte alla med, eller så är det. Och det som en jätteintressant studie, inte en studie men en rapport från
från Mejan i Stockholm, Kungliga Konsthögskolan, om var eleverna tar vägen efter de är klara. Det var tydligt så att de inte samlade kvar i Stockholm i alla fall. Det fanns inte det kreativa utrymmet, utan man flyttade till Malmö eller till Berlin. Och det är det här också som till Berlin, i större utsträckning än vad man samlade kvar i Stockholm. Så att det, ja, vi kan göra väldigt mycket, men i slutändan så kan man inte så att säga bestämma vad det är trevligt eller kreativt. Kerstin, du hade också en fråga till Tony. Jag tänkte fråga dig, vad kan du som opinionsbildare hjälpa till med, och hur kan staden då stötta dig i ditt arbete för att vi ska utveckla staden i den riktningen som du är intresserad av? Ja, först och främst har jag skrivit boken, och från folk vill läsa boken och få sin lilla känsla. Jag tänker på det att alltså, det måste ju till med mer grönt. Det får inte bli det här betongaktiga. Mer konstgräsplaner. Och det ser man. Nu ska jag inte ha den här lite hackkyckla. Utan det ser man faktiskt börja röra sig in mot centrum. Men jag tar till exempel, varför inte Malmö Stortorget, har vi en stor parkeringsplats. Varför inte in med någonting mer där inne, i där centralt, inne på Stortorget? Där hade man kunnat... Ja, en fotbollsplan inom bakgrunden. Istället för parkeringsplats där. Så där. Ulf, vad säger du med? Det är bra idé. Ja. Men får man fråga Göteborg här? Ska ni skaffa en fotbollsplan ännu längre in mot centrum? Alltså Göteborg har vi det aktuellt med Heden, där vi nu har ganska mycket fotboll. Inte spontan fotboll så mycket som bokad fotboll. Och det är ju en plats som vi säger är värdefull för det. Men som vi ändå vill bygga en del på, för att vi säger att den är för stor helt enkelt. Den ökar avståndningstånd. Och det är, alltså jag har en reflektion här som jag vill bolla mot dig, Tony. Där. Alltså, er lilla grusplan där. Det är ju alltid ont om plats i staden. Och den grusplanen kan ju vara en spontan idrottsplats, eller så kan det vara 3-4 villatomter, eller så kan det vara 60 lägenheter i en tätare, eller så kan det vara lika många parkeringsplatser kanske. Alltså det finns alltid en alternativ användning som pockar. Och jag menar, i Malmö, där vi har 140 meter mellan husen på Amiralsgatan när den går genom Rosengård, där har man ju slösat lite med platsen, alltså i den geografiska mitten av Malmö egentligen. Så att det är liksom någonstans det här, jag tycker ju att den där spontanidrottsplatsen är väldigt väl använd yta till exempel. Va? Men vi har använt platsen i staden lite slarvigt, kan vi säga. Va? Ja. Det är en reflektion som jag vill att ni studsat bort. Mm. Ja, för jag tänker så här kort om det, och jag tror det är helt rätt, du är alla överens om spontanidrott. Nej, det är snarare spontanlekens betydelse. Det må vara fotboll eller annan typ av lek, för det är så mycket barnålder där. Men samtidigt bygger det på någonstans att också ungarna ger sig ut. Och vissa unga tycker att det är jätteroligt, och det har många av. Men jag tror samtidigt att utmaningen kommer bli när vi vet också om områden inte är åldersmässigt heterogenet och snarare homogena, och har vissa och kortet som går upp så här. Hur skapar man då liv när man inte har de här adrenalinstigna 8, 9, 10-åringarna som spelar fotboll och grattar livet? Vad har man då som lockar ut folk på den här ytan? Lite grann Tobias inne på. Att bygga en sån yta är första steget. Men kanske måste man ha någonting mer som också... Alltså mjukvaran på den här platsen för att utöka sig till fyrkantet då. Det är egentligen det jag menar med festfixeriet. Det behöver inte vara Mika Bindefeldt, utan någon som faktiskt skapar, ser till att aktivt driva liv och rörelse. Bara helt på... I Göteborg så har vi byggt en rollerderbybana. Det är mycket tjejer som åker runt där. Så det är liksom, man måste nu göra lite av varje.